jag hörde dig sitta vid bordet under en fikarast. Du satt där och drack kaffe efter ett hårt arbetspass, med näsan i en tidning och föga munter blick. Snart svor du över samhället och vårt styrelseskick. Du pratade om våldtäkter, om övergrepp och rån, och om alla flyktingar som borde skickas härifrån. Vidare gick snacket om anarkism och kommunism, men det värsta som du visste var nationalsocialism. Jag betraktade din uppsyn och lyssnade på ditt prat. Du hörde mina suckar och frågade ganska snart vad jag tyckte om nazismen och dess propagandamaskin. Om jag hade mage att försvara dessa svin. Jag svarade helt ärligt att jag var nationalist. En sådan vidrig människa du kallar för nazist. Jag bejakar svensk kultur och nationell identitet, och vägrar acceptera en mångkulturell smet. Då började du darra och skrika högt på mig, för visst finns det invandrare som faktiskt sköter sig. Du pekade mot bygget där vi båda jobbar svart. Där borta står en flykting som minsann betalar skatt. Han har fast anställning och gör alltid rätt för sig. Eftersom han jobbar vitt så är han bättre än dig och mig. Jag svarade behärskat med en klump i min hals. Du min gode vän har inte förstått något alls. Jag pratade om kultur och svensk tradition, att det inte bara dessa som utgör vår nation. En afrikan blir knappast svensk för att han bär en folkdräkt. Invandring är inte heller en ekonomisk aspekt. Jag märkte hur jag fyllde din kaffekopp med smolk när jag pratade om integration, om mordet på vårt folk. Till slut ringde klockan, vår fikarast var slut. Jag noterade din blekhet och frågade sen rakt ut om du äntligen har förstått hur det hela ligger till, och om du nu ska kämpa eller tigande sitta still. Du svarade mig genast att jag faktiskt hade rätt, och att du måste börja kämpa för vår svenska ett. Jag önskade dig lycka till i egenskap som vän, men nästa morgon svor du över samma sak.